Fortfarande på Essingeleden. Och jag har aldrig haft det roligare. Oj, oj, oj. Åh, len och fin asfalt i alla fall. Smörigt. Så gott folk. Nu är klockan 8:30 på en fredag och jag är nykter. Hör och häpna. Ja jävlar. Jag ska köra hela långa vägen ner till Årsta och möta upp en polare. Sen ska vi hela långa vägen ner till Tyresö och käka kvällis, aka kvällsfika. Men jag måste tanka bebbert först. Är det där satans E10 som gäller nu eller? Eller ska man köra 98 i den? Jag har bara kört 95 i den. Men kör! Jävla palsternackor! I need to tank. För fan. Kolla moppe 40 så här. Så var man tankad mot Årsta då. Nu blir det motorväg. Gud vad roligt. Ja, det är ju bara att bita ihop och köra. Kom igen, 100! Woho! Fan vad kul jag har! Vilken vind det blev i hjälmen här. Varför blir det så? För filmar jag fortfarande? Ja, det gör jag. Oj, vilken dialekt jag fick där. Filmar jag fortfarande? När jag tittar lite åt höger då visslar det i hjälmen. När jag tittar åt vänster gör det inte det. Lampan på? Ja, det var den. Jag har en kvart på mig att ta mig ner till Årsta. Det kommer inte jag hinna. Men, det är som vanligt. Antingen är det för tidigt eller så är det för sent. Åh, kolla. Solnedgången. Welcome to solnedgång. Where we have sol and nedgång. Åh, jävla fartdårar. Fan vad brått de alla har. Jag som tycker jag kör som en dåre. Jag ligger ju 100 för fan. Åh, kolla. En sportfåne. Eller jag får säga. Eller jag sa det. Jag menar det inte. Inget fel på sporthojen. Fixa till tröjan lite. Så man inte tappar den. Det vore ju dumt. Det vore ett jävla mirakel också. Eftersom att jag har en väst ovanpå tröjan. Welcome to Häggvik. Where we have hägg. And week. And vägarbete. Au. Stenskott på smalbenet. Skönt. Int. Sen är solnedgången som reflekteras mot skyskrapan här. Gud fan, jag hatar motorvägar. Det är inte ens pyttelite roligt. Så, nu har vi en taxi bredvid oss. Hej taxin. Här har ni skyskrapan. Kistaskrapan kallar jag den för. Jag vet inte vad den heter. Den formas som ett missbildat T. Ja, för den som undrar så är jag fortfarande på motorväg. Whoop-de-doo. Nu ska jag faktiskt ligga i den där filen. Ja, skönt. Nu försvann motvinden. Följer med dragvinden från bilarna framför istället. Snålåkar Mike. En Volvo som kör 70. Det litar jag inte på. Ja, nu är vi på Haga Norra. För den som undrar. Nu får ni en guidad tur här när man passerar Stockholm. Ja, tegelklumpen till höger. Här är Karolinska sjukhuset. Nej. Vad bromsar ni för? Det är 70 här. Lär dig köra. Jag vet att det är det du håller på med. Men fan, synd att Bobbert inte låter så mycket. Annars hade det här låtit ganska mycket. Åh, kolla. Len och fin asfalt. Vad bromsar alla för? Vi är på Essingeleden för fan. Passa på och kör nu medan det inte är en jävla stopp överallt. Vad gör ni? Helvete! Helvetes fjolträsk trafikanter! Okej, det här var en dansk. Som kom ner i 60 såklart. Här är en seg mupphusvagn. Som inte vet vart fan de ska. Trots att det här är enda vägen förbi Stockholm. Så, Lindhagen. Gud vad häftigt. Fan glor du på? Tjejen i bilen i Volvo där. Hon tokstirrar på mig. Det är för att jag är så tuff. Så du tjejen i bilen om du såg det här. Kommentera gärna varför du stirrar ut mig. Var jag tuff? Eller hänger det toapapper ur öven på mig? Jag har glömt knäppa gylfen. Nej, det här är en sån här gylf med knappar på. Eller i och för sig, då knäpper man ju. Knäppa gylfen. Fan, har jag aldrig tänkt på. Eller säger man stänga gylfen när man har en vanlig gylf? Heter det ens gylf när man har knappar? Heter det knylf då kanske? Om det inte gör det så tar jag patent på det ordet nu. Så, nu heter det knylf. En gylf med knappar heter knylf. Då vet vi det. Och då vet ni det också. Då vet ni vem som sa det först. Det var jag! Så, nu börjar vi närma oss Aspudden, Liljeholmen. Här är det lite jobbigt ställe för mig att passera. Varenda gång. Men det är ingenting som ni har med att göra i och för sig. Den som vet, den vet. Så, nu börjar vi närma oss Årsta också. Så, nu väcker vi av från E4. Approximately 10 hours later. Så, nu är vi på avfarten här. Titta så smidigt det kan bli. När det inte är en jävla massa fjolträsktrafik överallt. Ska vi se om man ser någon motorcykel här då. Jag ser en motorcykel. Nej, men vad fan! Åh! Day 2. Oh.
Fan i helvete, tja. Tja! Är det bra eller? Ja. Tyresö. Ja, lilla Bobbert. Lilla Bobbert. Hörde du? Titta i speglarna nu. Day three. Så, mot Tyresö. Men blir grönt. Så, in i tunneln! Välkomna till Södra länken! Han har ju blåljus i backspegeln eller? Nej, det var bara någon som hade blå lyktor. Men bestäm vart fan ni ska köra då! Jävla bilister! Helvete vad stressad man blir av er. Jag är lugn som en filbunke här! Kommer ni och ska hålla på att byta filer överallt? Vågar jag köra jämsides dig? Eller kommer du byta fil i sista sekund för att du har missat alla skyltar? Det är jävla fikonräka. Sådär, nu har vi passerat Johanneshov och vi har Enskede här i krokarna. Här till vänster bakom alla träden så har vi Skogskyrkogården. Och det är ett världsarv av någon jävla anledning. Har väl något med arkitekturen eller naturen eller diktaturen eller någonting sånt att göra. Vad vet jag? Jag vet ingenting. Men nu ska vi till Tyresö! Jajamän! Så, snart är vi i Älta. Där är jag ingen business. Men det är inget jag ältar över. Welcome to Trafikplats Skrubba, where we have Trafikplats and Skrubba. Later that same evening. Så, nu ska man köra på kvällen här. Nu har jag och min vän Anders varit hos en annan poler. Så där, nu ska man ta sig hem härifrån Tyresö. Mitt i jävla natten! Klockan är för fan 11:30. Eller nej, det är den inte alls. Den är 10:30. Ungefär. Men oavsett vad klockan är så är det mot Väsby som gäller. Kolla kurvan här! Jag trodde det skulle vara rätt kallt nu. Så här 11-tiden på kvällen. Men det var det inte. Känns som samma temperatur som när jag körde hit. Men det blev en jävla motvind i alla fall. Jo, så. Nu kör jag här på... Jag vet inte ens vad det här heter. Tyresöleden. Ingen aning. Så här, nu har jag lyckats ta mig till Nynäsvägen i mörkret. Det var inte illa. Sväng av här till höger så kommer jag till Bagarmossen och gamla Enskede. Welcome to Mikes guidade tur av onödiga platser i Stockholm. Så då börjar vi närma oss Johanneshov här. Så, mot Södra länken. Oj, oj, oj. Så, nu är vi i Södra länken. Woho! Så spännande var Södra länken. Jippi, nu är vi på Essingeleden. Goa, härliga, ljuva motorväg. Mm, vad jag har längtat efter den. Så, Fredhällstunneln. Gud vad spännande. Fortfarande på Essingeleden. Och jag har aldrig haft det roligare. Oj, oj, oj. Åh, len och fin asfalt i alla fall. Smörigt. Ja, nu är vi i Lindhagen igen. Inte för att det betyder något speciellt. Varför bromsar du för? För jag blir så nervös bland fjolträskare. Och varför sänker du till 60 för? Det är ju 70 här. Kan inte folk bara köra? Så, nu är vi nog så nära city vi kan komma på motorvägen. Här framme har vi Eugeniatunneln. Eugeniatunneln! Woo! Gud vad roligt man kan ha! Och så håller du farten nu. Ut ur den här tunneln brukar folk bromsa av någon jävla anledning. Trots att det inte finns något jävla hinder någon jävla stans. Hashtag jävlar. Hur länge orkar jag köra motorväg då? Nu har jag passerat smeten, så nu har jag lite valmöjligheter här. Ska jag ta en lång väg hem? Eller ska jag ta en tråkig väg hem? Oh, en trailer! Från Postnord! De kör 90 på 70 vägar, ändå kommer inte posten fram. Fan vad mörkt det har blivit! Så här mörkt var det inte natten till idag. Lalala. Nej fan, där skulle jag ha svängt av ju! Fan också! Hur tänkte jag nu? För om jag svänger av här, då kan jag väl inte... Nej, precis. Då kan jag inte... Nej, då kommer jag till Kista. Då kommer jag till E18. Och det vill jag inte. Då tar vi nästa istället. Ja, men jag kunde ju visst svängt av här. Hur tänkte jag nu då? Fan! Jag tänker inte alls. Det är för mörkt. Jag ser inget. Här sitter jag mörkrädd och nerkissad. Nu ska jag klara det här. Jag skulle kunna klara det om jag bara tar nästa avfart. Den vet jag i alla fall var den leder någonstans. Fan, vilka fula bakljus på de där Porscharna. Bara ett rakt streck. Åh, en motorcykel! Mitt i natten! Jag trodde jag var ensam. Nu drar jag tillbaks kisset. Nu är jag inte nerkissad längre. Fan, det blev kallt om armarna. Helvetet! Nej, men Red Light District. Lägg av. Men känn av motorcyklar. Svårt ska det vara. Så, nu är jag i Sollentuna. Så höger ut i rondellen. Och så är vi lite tysta för här bor det folk.
Jag kvävs av mitt njurbälte. Det här är ju inte världens mest spännande väg. Men fan var den här roligare än motorvägen. För nu glider man bara. Lugnt och stilla. Bara njuter. 30. 7 till 17. Nej, det är inte nu. Och här är ju vägen belyst också. Nu kan jag ha nere mitt svarta visir och se tuff ut. Nu är alldeles jävla just snart så är vi i Norrviken. Nu ska ni få se på grejer här. Åh. Ja, bra, grönt. Skulle just skrika Red Light District där och förstöra era trumhinnor. Så, welcome to Norrviken, where we have Norrviken. Är det 50 eller 40 eller 60? 40 från den här skylten i alla fall. Vägbula. Oh, oh, nej men oh! Här blev det kallt. Varför blev det kallt här för? Och varför öppnade jag visiret för? Oh, nu luktar det Greta Thunberg-diarré här. Bakom de jävla biobränslebussarna. Welcome to Rotibro, where we have Rotibro. Kolla, en tvåhjuling framför oss. Gud vad spännande. Ska vi förfölja han? Vi förföljer han. Så, nu är jag hemma i Upplands Väsby igen. Mm, den där tvåhjulingen luktar gott. Det var en bra anledning att förfölja han. Jag gasar på. Åh, miljögift. Här är min nya bästa kompis, han som är framför mig. Vi är bästa kompisar, han vet bara inte om den. Fast nu svänger han av. Okej, farväl bästa kompis. Welcome to Upplands Väsby, where we have Upplands and Väsby. Åh, det är kallt här hemma i Väsby. Ja, nu är den stora frågan. Ska trafikljuset känna av en motorcykel? Jajamän! Woohoo! Nämen! Sluta! One nap later. Bra! Tack gode gud för den. Snälla, bli grönt, bli grönt, bli grönt, bli grönt, bli grönt, bli grönt! Bli grönt, kom igen! Oh, oh my god! I can't live like this anymore! Okej, nu blev det grönt. Fan, man behöver inte vara så jävla dramatisk, eller hur? Det är ju tur att jag är from som ett lamm och lugn som en filbunke. Så, snart är jag hemma! Och det här blev ju sista turen nu innan semestern är slut. Jag börjar på måndag igen. Och nu är det ju fredag. Det kanske till och med är lördag nu. Ingen aning. Kolla, en helig kurva här! Woohoo! Här tar vi höger. För att vi är häftiga och kan det. Fan, glöm alltid bort det där jävla potthålet. Helvete! En vacker dag kommer jag bryta svanskotan på grund av den här jäveln. Så, nu känner jag vittring av mitt garage. Fikonräka.